Filma nu, jag filmar nu. Raka. Raka. Mars fucking skit dåligt, det kommer ännu inte dricka. Jag har skakit nu! Fel håll! Det är inte fel håll här, för att annars... Men det är fel håll, så ska... Raka! Men jag gillar skogen, det är lite mysigt då. Jag behöver inte backa. Jag tror att du vet, många tjejer gillar ju hårigare ben, för att det känns lite manligare. Ja, precis. Traga inte för mycket, så blir det man lägga. Men jag vill inte ha ligg. Men det är bra, gulligt tänkt. Men det gäller ju de som är förvånade sen. Jag känner bara pepp på det. Nu ser vi vad som